L'autre auto de vegan. Lite fuktig kanske. Ludde! Inte han ska på att jaga fåglar, men jag tror inte han gör det just därför. Krusbären börjar bli mogna nu. Det blir gott att äta lite kanske. Så här röda goda krusbär. Vet du vad det är fågel som låter? Här kommer en falcon. Så det är oroligt när fågeln. Kanske katten är här och sås med. Ser ut. Har på läser en tidning. Så han tjockar till om Stockholms historia. Jag läste lite över hälften. Jag brukar läsa en uppslag åt gången ungefär. Två ibland. Det är just nu på, handlar om poliser i Stockholm. Så, historiskt sett. Strumpan tar sig ett bra tag. Åh, man är där på att laga mat här på Finnmark. Gott, det är från igår. Nästa goda är så här dagen efter. Så jag köttes upp som jag gillar. Här är när Alexander ligger och sover. Så ska vi äta mat. Han spelar data på nätet så jag sover mycket på dagarna. Marie som ska bo här sen Alexander. Från augusti. Han ska betala 4000 i månaden för mat och hyra. Ja, det kostar samma hela. Han har 4000 i månaden. Alltså. Man får ta hit sin säng då. Sova i vardagsrum. Ludde, kom. Ludde. Sätt inte katten och var här nyss. Så han får vara med på film. Jätteskönt ut tycker jag. Det är inte så varmt. Det är så skönt. Det är 19 grader ungefär. Och 19 ser ut. Jätteskönt att sitta här. En stund till kommer jag ut. Jag har långbyxor och t-shirt. Det är ganska bra. Jag har t-shirt, vet inte vad den heter. Det är med knapp. Det där trädet tar de bort grenar på varje gång det är städning här. Så att den är helt kal så kommer det ett nya gren för att de ska få sol där borta. Kvällssol. Men jag tycker det är synd för att den är fina får växa ut. Men det är mycket åt. Nu är jag fin. Sen såg jag bort så inget vidare ut. Så det växer ut så varje år sedan. Ja, nu ska jag sätta mig och läsa en stund igen. Jag gillar de här trädgårdsmöblerna, så här klassisk design. Jag gillar de tre. Den där portalen har Mariella och jag satt upp. Det var häckta förut när vi flyttade hit, så jag tog upp häcken, tog bort rötter och allting. Så jag köpte den där portalen första sommaren vi bodde. Vi flyttade hit 17 december 2011. Och idag är det den 26 juli 2015. Det är 26 juli idag va? Söndag.
Voilà. Et je reste là, hein. Ça, c'est le 26 juillet 2015. Allez, là.